det var Robin alltså som spelade ett Chopin-stycke som heter Improvisation. På piano. Mm. Det gick väldigt bra tycker jag. Nu är det dags för en annan låt. Ja, Through the Fire. Mm, vill jag minnas. Ja, det är alltså en Chaka Khan-låt från 80-talet ungefär. Lite så här stickbott. Stickbott heter det, stickbott. Ja, det är det vi kommer att få höra. Och Sara ska sjunga lite... Nej, hon ska inte sjunga solo utan hon ska sjunga med bandet. Men hon sjunger ensam. ja, här kommer han.